Hej allihopa, vad ska ni göra idag? Vi ska åka voice-skoter. Häng med! Ted. Ah, vet du vad vi har glömt? Gimbal. Nej, inte gimbal. Vi har glömt din jacka. Ja, men då får vi ta den här vägen och åka och hämta den bara. Stanna. Okej, då har vi åkt voice-skoter äntligen. Ja. För vi har ju sett dem på stan så mycket. Och nu har vi äntligen åkt. Mm. Hur var det? Jag tyckte att det var lite jobbigt när jag satt på huvudet. Ja, just det, när du satt. Mm. Så där som du brukar sitta när du väntar på i affärer och så. Ja. Men du slog i, när vi åkte... Så slog jag i här. Ja, under hakan slog du i lite. Mm. Är det stress? Ja, det är ett litet streck där. Men jag tänkte på något som jag inte... Jag trodde nog att den skulle gå lite fortare. Ja, det trodde jag med. För när jag har sett folk åka omkring så känns det som att de åker så fort. Ja. Men den här kunde du nästan springa fortare än. Mm. Så jag är ganska snabb. Ja, ja visst. Vad var roligast när vi åkte då? Att... Alltså, det var roligast att hålla i det här där nere. Ja, mittenpinnen. Ja. Ja. Eller det var roligt när jag satt på bänken och skulle titta så här. Just det, när jag åkte för det. Ja, det var roligt. Men då så, men ska vi ta, då får vi nästan ta och packa ihop oss då. Och dra vidare. Och glass. Åka till, just det, glass Louisiana. Vad ska du ha för glass? Mm, jag tar nog en Magnum. Jag vill också ha Magnum, en sån här som du prövade. Ja, den är jättegod. Ja, brownie heter den. Magnum brownie. Okej, då säger vi hej då. Hej då!